Jussi, första dagen på hovet, hur var det här? Ja, det är kul. Det känns mer som hemma nu när vi har egen omklädningsrum och allting, så det är jättekul. Vad blir det för träningsfokus den här veckan? Och idag gick vi igenom lite första spelet, egen zon, mitt zon, anfallszon. Imorgon blir det med anfallsspelet och sen onsdag har vi powerplay, boxplay. Torsdag får vi se vad vi behöver träna innan matchen. Det låter som vi går igenom alla spelmoment. Ja, så är det ju. Vi är fortfarande i det faset i processen att det grundspelet måste bli bättre över hela banan, både offensivt och defensivt. Så det är lite så är det den här veckan. Enligt din plan, när ska vi liksom vara färdiga med att ha satt grundspelet? Färdig. Färdig hoppas jag att det är någonstans i februari-mars när det börjar gälla på riktigt. Det är en lång process att få spelet att funka och det blir hela tiden mer och mer detaljer i spelet som vi måste knucka på. Men i det stora hela, stora penseldragen hoppas jag att vi är ganska färdiga vid seriepremiär. Vi har fått in två nyförvärv på de senaste dagarna, först Oscar Milton från Almtuna och nu också Marcus nu som blir klar idag. Hur passar de in i truppen? Jag tycker de passar in utmärkt bra. Det är två lite olika typer av spelare. Milton är med i skridskostark och fysisk spelare. Och vi har en bra plats för honom i laguppställning. Sen Marcus är med teknisk och spelsiklig spelare. Så att, jag tycker de båda passar in jättebra. Hur är det i övrigt i truppen? Jag såg Larsson och Jakobsson bland annat vis. Ja, Larsson är lite längre från match och spel, så, men Robin Jakobsson körde med 100% nu. Det var första ispass för honom med 100% träning med laget. Så att, han förväntar vi oss nu i helgen i cupen. Ja, apropå cupen i helgen, 3 matcher på 3 dagar. Kommer ni lägga upp träningen på något annorlunda sätt så de orkar? Ja, vi kommer orka. Vi har tränat hela sommaren och hösten nu hård. Den här veckan och nästa veckan ska vi köra ganska hård fortfarande. Det är ändå lite mindre belastning nu när vi är bara en gång på isen per dag. Så att på det sättet belastningen går lite ner. Men vi kommer att träna ganska hård fortfarande. Hur tänker ni annars också inför seriepremiären som snart stundar? Det är ju allt färre träningsmatcher kvar. När börjar ni känna själva att formationerna har satt sig? Och nu har vi ändrat lite till idag och den här veckan och börjat göra de sista testingarna med laguppställningen. Nu vet vi vilka spelare vi har här och sånt när spelarna fick besked i fredags. Så att nu är det lite lättare att börja jobba med det också. Men, ja, det kommer att ta säkert alla 4 träningsmatcher innan vi vet hur vi ska göra.